Susanne, jag måste viska. Klockan är 6 nu. Jag har inte vaknat i 2 timmar. Jag vaknade vid 4. Men jag håller på att virka ihop mina virkningar. Så jag hittade en video här på TikTok på hur man ska göra. Så nu har jag börjat så här sätta ihop de här. Nu har jag satt ihop nästan alla rutor som jag har virkat. Och det är då jag inser att jag behöver väldigt många mer. För att nu när jag så här satt ihop den så valde jag att göra den lite större än vad jag har tänkt i mina beräkningar. Och då behövs det ännu fler rutor än vad jag tänkte från början. Jag har faktiskt inte virkat på ett tag för att jag blev lite trött på det, för det var ju liksom bara samma sak hela tiden. Jag tappade lite motivationen, så jag låter det ligga ett tag. Men nu blir jag liksom sugen på att sätta ihop rutorna, och nu blir jag också väldigt mycket mer motiverad till att virka fler rutor. Så jag ska ta och göra det så som jag gjorde innan, när jag liksom typ tittar på TV och sånt, så virkar jag samtidigt, så att jag förhoppningsvis kan bli färdig med filten i år, så att jag kan börja på något nytt. Jag hade rekommenderat att ens första virkprojekt, för att det här är mitt absolut första, börja med någonting mindre, så att man faktiskt kan bli färdig med någonting. Det tar väldigt lång tid att göra en stor filt. Det kan vara lite tråkigt när det är liksom första grejen man börjar på, att man aldrig blir färdig med den. Så tips, börja med någonting mindre. Jag tog faktiskt en liten paus igår och filmade ingenting. Jag kände mig så jävla trött och behövde lite återhämtning. Så igår så var jag och handlade inför nästa vecka. Jag bakade och sen så bara jag låg och vilade typ. Men idag så ska vi iväg, så ni ska få följa med på vår lilla utflykt. Dagens outfit. Sjukt stor väska, men jag vill ha med mig lite tjock tröja och sånt. Jag glömde mina solglasögon. Det är inte jag. Vi ska nu till Hässleholm och hämta Madde och Leon. Ja. Och sen ska vi köra till Åhus därifrån. Och käka Otto-glass. Ja. Och för er som inte vet så är Otto-glass den godaste glassen i Sverige. I världen. I världen. Godaste glassen i världen. Du får säga så här sightseeing-grejer. Vad har du gjort här? Jag har inte fucking varit här. Natalie bor inte här med Otto. Ja. Ja. Du ser sightseeing talk. Vad har du gjort här? Jag har aldrig varit här. Nästa gata vi kör in på nu då. Nej, jag har aldrig varit heller. Nej, okej. Okay. Jag har nog gått full här en gång. Okej. Okay. Kanske. Hittar du nu då? Ja. Nu är det för fan, bara tänkte. Ja, jag har kört. Jag ser ett tåg. Ja, och jag ser någonting grönt. Har du tagit tåget här några gånger, Sebastian? Några gånger under 3 år. Var det kul? Nej, det var inte. Eller det var bara 2,5 år. Nej, det var fan 3 år. Vi tog tåget från Sverige. Och tog ju sådana krösa tåg, men det stod inget sånt där. Nej, det gjorde det inte. Så vi ska bara in på pressbyrån och köpa en dricka, för vi var jävligt törstiga. Gott. I parken där borta. Jag har köpt sprit. Nu är jag knäja. I parken? Nej, där borta. I pressbyrån.
Åkte du till Hässleholm för att köpa sprit? Japp. Okej. Det var fan. Alltså du som bonde, det är helt sjukt. Man kan tycka att jag är bonde, men det är inte. Nej, men jag köpte det av en polare. Som bodde i som till våran klassfest i nya. 26 spänn kostar. Drickan? Ja. Varför köpte du inte sprit i parken? Det hade varit billigare. Det var jag såg. Jag får troligen vara på den. Den är också nästa typ. Du får ta ut den 20 cm. Du vet inte 20. Och det gäller det. Hur många var det? Du får flytta ut den 20 cm. Ännu längre. Ja! Ska vi hinna bjuda på glass eller? Nej. Ja, men det kan vi göra. Jo. Vem är det? Du. Vi har fått vår glass. Sen vi tog hallon, lakris. Vi tog choklad. Och päron choklad. Den var inte liten. Nu ska vi ner här och kolla in stranden. Vi tar ett litet matstopp på Burger King. Nu har vi släppt av Adde och Leon här i Hässleholm. Så nu så ska vi köra hem igen till Helsingborg. Äntligen hemma igen, men här var jävligt varmt. Vi har så här haft stängt på balkongen nu i mer än en vecka. När det har varit sånt här riktigt skitväder med regn och sånt där. Så glömde vi öppna innan vi gick, så det var väldigt varmt. Lika lite med denna. Jag kan visa er hur långt jag hann komma med själva virkningen i morse. Jag hann göra 3 sektioner så här. Och det är en av dem som jag har så här lagt lite åt sidan för att jag råkade den här råkade jag sätta på. Alltså den här är på rätt håll men den här är på fel håll. Så jag råkade lägga dem liksom åt varsitt håll. Och så ska det inte vara, så jag tänker jag får bara klippa upp den här och göra om den sen. För jag märkte det sen när jag typ var färdig. Men jag har bara satt ihop dem så här, liksom så. Och så har jag satt 18 stycken på en rad för jag tyckte typ att det blir lagom längd. Och så har jag gjort 3 sådana rader. Och typ alla rutor som jag har gjort gick jag till det här. Jag har några kvar. Jag kommer inte kunna göra en hel rad med de som är kvar. Så många är det inte. Och från början hade jag tänkt att jag skulle ha 16 stycken på rad. Så att det blir liksom mycket mer rutor jag behöver göra än vad jag hade räknat ut från början. Så det är bättre att göra det ordentligt och så som jag känner att det blir bra. Än att liksom så här känna i efterhand att fan, jag skulle gjort så istället. Och sen när jag liksom har gjort alla raderna med de här, så ska jag ju liksom sätta ihop dem på det här hållet också, så att allt liksom sitter ihop. Och sen efter det har jag tänkt att jag ska virka en kant runt hela. Med samma med det här gröna. Så att det inte blir några konstiga kanter. Och sen
till det tråkigaste när allt är färdigt. Det är att sitta och så här sy in alla de här lösa bitarna i virkningen. Så att det liksom inte är några öppningar och sånt här. Och liksom så här dra åt allting så att det sitter ordentligt. Och ja, det kommer ju ta 200 år. Men jag behöver virka på och göra fler rutor så att jag har fler att sätta ihop. Och som jag tror att jag sa innan så ska jag lägga i lite med virkningen nu. Och förhoppningsvis kunna bli färdig med filten detta året. Men jag vet inte. Alltså jag har lite så här också tänkt att jag kanske ska virka några julklappar. Och då kommer jag behöva påbörja dem snart ändå. Det tar ju lite tid att göra saker. Så ja, vi får se lite hur det går. Men alltså det är ju ingen brådska egentligen. Det är ju bara att det hade varit nice att liksom bli färdig med någonting och så här känna att ja, men det här har jag gjort liksom och det är helt klart. Och ja, jag har ju tänkt att jag typ vill ha den här i soffan eller något. Tycker jag den passar in bra och passar ju typ lite med den här filten också. Där är lite grann till den också, så det typ blir nog bra. Eller om jag ska ha någon annanstans. Det enda tråkiga är nu typ att jag har så här. Jag tyckte den här färgkombinationen med det här gröna och så här var jättefint i början. Men nu efter att ha gjort så många rutor som jag har gjort nu så har jag tröttnat på det. Så lite så här bara, ja, det var ganska fult. Men jag tyckte ju inte det när jag började på det. Det är bara att jag har sett det för mycket nu så det blev lite mycket av det. Av det gröna. Ja. Men det blir väl lite så när man liksom håller på med samma sak hur länge som helst. Jag sparar typ massa så här inspirationsbilder på saker som jag vill virka sen på Pinterest. Jag skulle vilja virka grytlappar i alla fall för vi hade behövt nya. Jag kanske råkade sätta fyr på vår ena grytlapp. Så den har lite brännskador så jag hade typ behövt virka några nya i någon kul färgkombination. Och sen har jag lite andra små saker som jag också hade velat virka. Plus att jag har påbörjat en tröja och den hade jag velat göra färdigt. Och jag hade typ velat göra den i något annat garn än det jag påbörjat den på. Så jag hade typ velat göra om det fast med ett annat garn. Vi får se lite hur det blir med det. Alltså vi kom hem ganska sent. Klockan är efter 8. Det tog lång tid att spela barngolfen. Det var mycket folk och det var mycket väntande och typ stå i kö. Sen så tog det jättelång tid att få glassen också för där var jättelång kö. Det var typ så här plats, jag vet inte, typ 150 när vi ställde oss i kö och då hade vi plats 265 tror jag. Så ja, det var jättelång kö. Ja, och sen så, eftersom klockan hann bli så himla mycket så stannade vi också i Hässleholm. Och så åt alla vi på Burger King tillsammans. Men min burgare var inte god. Men nu tror jag nog vi kanske ska spela lite tillsammans. Jag orkar dock inte spela så jättemycket. För jag är ganska trött. Alltså jag gick ju upp klockan 4 i morse. Så jag börjar. Jag har varit uppe i ganska många timmar nu. Jag springer på. Är du? Jag är död. Så det här blir ju faktiskt den sista vloggen i den här vloggveckan. Jag hoppas att ni har tyckt om alla vloggarna. Tack så jättemycket till alla er som har kollat på alla vloggarna. Jag tänkte säga att jag kanske hinner göra en vloggvecka till nästa månad. Men jag ska ju vlogga varenda dag när vi ska åka på semester. Så då kommer det bli många vloggar där. Så jag tror bara att det blir liksom alldeles för mycket. Så att jag kanske tar det senare och gör något liknande sen. Så att ni får lite mer vloggar. Särskilt nu under hösten när man liksom har lite mer tid att titta på YouTube och sånt här. Ni får jättegärna kommentera om det är
någonting ni vill se. Men som sagt, tack så jättemycket för att ni har tittat på de här vloggarna. Vi ses i nästa video här på min kanal. Hejdå!